So. Ja just det. Jag känner igen låten men jag vet inte vart den kommer ifrån. Det var de så små tärnande utspel. Är det där? Ja. Nej, USA typ bombas av Japan eller kineser, ja. Den är fan bra sen. Jag kör mig till dubbel. Dubbel ett. Vet inte. Vet jag. Jag kan inte vissla. Kör. Det är den. Ja. Nu kommer Mr. Gustav. Fan, där.